Emma, vill du säga till dem att den här damen ska få betala? Hon står. Se till. Jag är Loppis boss tillsammans med Maria. Håller ordning och leva. Per dag är det väl upp mot 10 personer ungefär som är med och jobbar. Vi kommer hit vid 7:30 någonting. Då brukar det vara några redan då som står här och parkerar bilen, satt upp filtar för fönstren och sitter och sover. Eller möjligen hör morgontidningen och löser korsord och dricker kaffe. Så sitter de och väntar några timmar till klockan 10 när vi får börja släppa in säljare. Och då ska vi få fram allt från en grusplan, tom parkering, så ska det bli som loppisvärd. Klockan 10 är startskott. Då ska alla in så snabbt som möjligt. Och då är det redan köpare som är nyfikna, de allra första som de vill hitta fynd. Mitt jobb på förmiddagarna då, det är att dirigera säljarna så att de kommer in i tur och ordning. När de har köat i lång tid, när som helst stått i kön 40 minuter eller något, då vill de inte att någon tränger sig. Det kostar 160 kronor att vara med och sälja. Det är ingen förbokning, utan man dyker upp med 160 kronor i näven och så visar vi var man ska stå, och sen är det bara att packa upp. I snitt säkert 300, men det är en regnig dag så är det värre, och är det en solig dag så är det, kan det vara 500 säljare som är med. Det svåraste är nog att få besökare som är ivriga att handla att parkera på ett någorlunda vettigt sätt. Inte parkera in varandra och inte ställa sig helt tokigt för resten av trafiken. Och inte bara ställa till det.